Välkommen till Riks Martin Kinnunen, klimatpolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Tack så mycket. Regeringen har ju fått kritik från Klimatrådet för att ni inte efterlever de mål som är inskrivna i den svenska klimatlagen. Först och främst, skulle du kunna berätta lite vad Klimatrådet och klimatlagen är för något? När man 2017 tog beslut om ett klimatpolitiskt ramverk och en klimatlag så valde den dåvarande socialdemokratiska regeringen ledd av Stefan Löfven att även inrätta ett klimatpolitiskt råd som ska bestå av vetenskapsmän. Så att Stefan Löfven-regeringen utsåg vilka som ska sitta i det här rådet. Och regelverket därefter har varit att rådet själva nominerar sina. Ja, om någon lämnar rådet så är det rådet själva som nominerar ersättarna. Och de ska då varje år komma med en rapport som ska titta på flera olika saker, men i grunden så handlar det om att se om regeringen arbetar för att nå målen och hur det går. Klimatmålen då alltså. Om jag fattade rätt så bryter regeringen just nu mot svensk lag när ni inte följer klimatlagen. Stämmer det? Det är lite komplicerat, men enligt den här då klimatlagen som Sverigedemokraterna inte tyckte var så bra utformad. Så vi hade ju förslag om att avslå den där propositionen. Men i klimatlagen så står det att regeringen året efter valet så ska man lämna en klimathandlingsplan till riksdagen. Och det betyder ju att då 2023 i december så kom ju regeringen med en klimathandlingsplan till riksdagen som var förhandlad med regeringen och Sverigedemokraterna. Så att, och i den här kraven för klimathandlingsplanen så finns det en rad olika krav, men det finns några få ska-krav och sen finns det ett antal bör-krav. Många av de här bör-kraven är väldigt svåra att uppnå för att man ska komma med detaljerade beräkningar kring all politik. Och det är ju svårt för en regering att presentera all politik vid ett tillfälle, ett år efter valet. Så att de här bör-kraven kan man nog säga att de följer man inte. Men det gjorde å andra sidan inte den förra regeringen heller, utan de är nog utformade på ett sätt skulle jag säga så att de går inte att följa fullt ut. Du nämner ju lite här nu att ni ville avslå den här propositionen, men hur ser ni på klimatlagen och klimatrådet? Du har pratat innan om att ge rådet ett annat uppdrag. Mm. Kan du utveckla det här, vad du menar med det? Ja, Sverigedemokraterna tyckte ju liksom en hel del remissinstanser egentligen när man behandlade det här 2017 att vi inte behövde inrätta något klimatpolitiskt råd, utan vi har myndigheter som Konjunkturinstitutet och Naturvårdsverket som utvärderar regeringspolitik och kommer med just förslag om hur man kan förbättra politiken och nå målen. Men så blev det ju inte. 7 av 8 partier vill ju inrätta det här rådet. Nu har vi kommit överens mellan samarbetspartierna att man ska se över uppdraget, och det handlar då framförallt om att de ska ta mer hänsyn till kostnadseffektivitet än vad de gör idag. För att idag kan det vara till exempel så att om man tar bort en elbilsbonus eller en subvention på nya elbilar som kanske kostar staten 8, 9, 10 miljarder på sikt och leder till väldigt liten utsläppsminskning. Ja, men då markerar klimatpolitiska rådet det här med en röd prick. Och säger, det var ett dåligt förslag, för då blir det svårare att nå klimatmålen. De reflekterar inte över att det kostade väldigt många miljarder och gav väldigt liten nytta till exempel. Så att, det här vill vi justera. Men som sagt, ursprungligen så ville ju inte Sverigedemokraterna inrätta det här rådet. Finns det några diskussioner om att avskaffa rådet och klimatlagen? Nej, det har vi ju inte idag, utan nu har vi en klimatöverenskommelse mellan Sverigedemokraterna och regeringen som där vi ska se över de här etappmålen till 2030 och vi ska se över uppdraget till klimatpolitiska rådet, men klimatmålet 2045 kommer ligga kvar, och även att klimatpolitiska rådet finns. Och det är ju så att vi har ju andra råd i Sverige, vi har ju exempelvis finanspolitiska rådet. Men från Sverigedemokraternas sida så har vi ju varit lite skeptiska till att inrätta ännu fler myndigheter som ska försöka utvärdera regeringens politik. Vi har väldigt många myndigheter, och jag vet att det har varit diskussioner, till exempel när jag satt i en miljömåls
utredning att man skulle inrätta ett havspolitiskt råd också. Vi tror inte att det här leder till någonting gott. Men nu har vi det här klimatpolitiska rådet och då kanske man kan skruva på uppdragen och få, kanske få mer nytta av deras rapporter framöver. Men det viktigaste för Sverigedemokraterna i klimatpolitiken, det är ju just sakfrågorna. Hur kommer politiken att påverka vanligt folk och hur kommer det påverka möjligheten att nå målen? Att det är ju det som är det centrala. Allt det här andra kring råd och annat, det är ju inte det allra viktigaste. Ja, för rådet och klimatlagen är ju tillsatt av Löfvens regering. Är det ett problem att denna regeringen och nästkommande regeringar måste följa klimatmål som en tidigare regering har skrivit in i lagen? Det kan det ju vara. Nu var ju det en bred politisk enighet kring de här målen. Sverigedemokraterna var inte med, men 7 av 8 partier var det. Jag kan tänka mig att skulle man förhandla de här målen idag så hade det kanske blivit lite annorlunda. Men det är ju alltid en risk när man sätter väldigt tydliga siffersatta mål. Att det är ju lätt att sätta de där målen när målåret är ganska långt borta. För de där som förhandlade fram de där målen, många av dem har ju lämnat politiken nu och gör annat istället. Så att det är ju lätt för politiker i Sverige ofta att man gillar att sätta mål. Sen är det ju någon annan som får uppgiften att försöka ta det i hand och det är politiskt kostsamt att förändra målen. Sen nu har vi från Sverigedemokraternas sida lyckats åstadkomma vissa saker på det här området. Men i huvudsak så fokuserar vi på den förda politiken. Och det som vi tycker är problematiskt just med rådets rapport är ju att jag upplever ju att den till viss del är politiserad. Att man kommer med påståenden om att kärnkraft ska försämra möjligheterna att bygga annan kraftproduktion exempelvis. Jag tycker att det är svårt att hitta det vetenskapliga underlaget för det i rådets rapport. Charlie Weimers, han vill ju omförhandla EUs klimatmål. Vill du och Sverigedemokraterna omförhandla de svenska klimatmålen? Jag tycker att all politik måste man kunna ompröva. Och när det kommer till EUs klimatpakt, Fit for 55 som den ju heter, så består ju det av en lång rad olika lagar, egentligen europeiska lagar, där vissa saker inte några problem med egentligen från svenskt eller från sverigedemokratiskt perspektiv. Men att vi har andra rättsakter som vi ser stora problem med som man skulle kunna riva upp, reformera, förbättra. Man kan använda olika årtal men det bör såklart inte, det här bör ju inte vara någon slags helig bok som aldrig ska kunna förändras. Utan vi måste ju alltid kunna ompröva beslutad politik och se om vi kan göra det bättre. Det är ju vår uppgift som politiker. Därför så tycker jag att det är en märklig debatt där det, utan att titta på vad Charlie Weimer säger att han vill förändra, så kommer det kritik mot att man ens ska förändra någonting. Samtidigt som de allra flesta svenska politiker har haft synpunkter på olika delar av klimatpaketet från EU-kommissionen. Det här är väl kanske något som mainstream-media brukar fråga er, men har Sverigedemokraterna klimatpolitik och vill ni riva upp klimatmålen? Sverigedemokraterna har alltid haft en väldigt omfattande klimatpolitik. Vår klimatpolitiska motion innan vi inledde Tidösamarbetet var omfattande med många förslag. Det viktigaste för oss är att få till stånd ett mer globalt perspektiv. För Sverige är ett litet land och i förhållande till övriga världen så står vi för en promille av utsläppen ungefär. Europa är inte heller någon dominerande kraft utan 92-93% av utsläppen i världen kommer någon annanstans ifrån. Så att det viktigaste för oss europeer och för oss svenskar i synnerhet är ju vad kan vi göra till exempel med teknikutveckling som kan sprida sig till andra länder. För det är inte så att det går inte att minska utsläpp av växthusgaser i Europa och tro att det ska göra någon skillnad i världen. Det gör det inte. Däremot kan man bedriva klimatpolitik så att vår egen befolkning och vår egen kontinent blir väldigt mycket fattigare. Och det är ju en prioritering från Sverigedemokraternas sida att så inte ska ske. Utan vi ska stärka vår konkurrenskraft, vi ska producera fler saker som vi kan sälja till andra länder och öka vårt välstånd. Och det här är jag övertygad om att vi kan kombinera det med
fossilfri energi exempelvis, där kärnkraften är central från Sverigedemokraterna och Tidösamarbetets sida. Nu har du kanske besvarat det lite redan, men vad skulle vara rimliga klimatmål eller en rimlig klimatpolitik enligt dig och Sverigedemokraterna? Jag tror att det är svårt att svara på. Jag tror att grunden för i hela världen egentligen, det är ju att den allra största delen av energin i världen är ju fossil. Så det är olja, kol, gas som ger människor i världen energi. I Sverige har vi en fantastisk möjlighet att med ett helt, i princip helt fossilfritt elförsörjningssystem. Vi har utbyggd kraftvärme så att vi tar tillvara på exempelvis alla sopor vi bränner. Där går, produceras el och värme till hushåll. Så här gör man ju inte i övriga världen. Det är ytterst få länder man gör på detta sätt, utan där eldar man sopor bara för att bli av med dem, och värme och energi, det bara, ja, det bara släpps ut utan att ta tillvara på. Så att, jag tror att vi har en fantastisk möjlighet i Sverige att öka vår industri. Vi borde kunna öka vårt lantbruk, som förmodligen är det lantbruket som är mest miljömässigt hållbart i Europa, och med väldigt låga utsläpp. Det är ju tragiskt idag att vi inte kan försörja vår egen befolkning trots all den fantastiska åkermark som vi har i vårt land. Tack så mycket, Martin Kinnunen. Tack så mycket för att jag fick vara med.